Spänningsmoment är här. Annika från Ulricehamn, varmt välkommen. Tack så mycket. Läget? Ja, det är väldigt bra. Ja. Det är fint att vara i Stockholm. Härligt. Hur är nerverna nu då? Ja, det är rätt lugnt. Ja. Ja, du verkar väldigt lugn. Ja, du har redan med precis. Ja. Vi pratade precis om så här sliding doors det ibland med trisslotter. För så var det för dig också. Det fanns två lotter kvar i butiken. Jajamän. Vilken skulle du välja? Ja, och det berodde nog inte på mig, utan det var att han som sålde lotten hade lite svårt att få isär den. Jag tänkte, jag får nog hjälpa honom, så jag tar båda två. Och så var det någon av dem. Nej, otroligt. Jag vet inte vilken. Nej. Nej. Och nu är du här. Varsågod och välj en lott, Annika. Tack så mycket. Minst 100 000 vet vi att det blir. Och vi tar en i högen. Det är minst alltihopa. Ja, du har en härlig inställning faktiskt. Det är det ju faktiskt. Det är vinst. Vi kan ta det där kuvertet, slipper du ta det. Då kör vi igång. Mm. Vad spännande. Ja. Kunde du sova i natt? Ja, faktiskt. Bra. Ja. Vi har supporterskaran här i form av Hans Gunnar i kulisserna som håller din handväska, ser jag. Får han göra det ofta? Nej. Nej, det ser lite fånigt ut, men det är ju bra om man gör det. Nej, det ser ju klär honom. Gör det? Mm, absolut. Ja, lite blandad kompott på första raden där. Många barnbarn har ni. Ja, vi är ju redan rika som jag säger. Ja. Vi har ju faktiskt 12 barnbarn. 2 på 5 miljoner nu. Oj. Det innebär att det är många som sitter och tittar och håller tummarna. Nej, det är inte det. Det är jättehemligt. Är det hemligt? De vet inte om att du är här. Ja, nej. Ja, nu vet de ju. Det är klart. Det är lite svårt att hålla det här hemligt, det är så. Annika. Ja. Nu ska vi se här. 2 på 100. 2 på allt. Ja. Mm. Nej, men. 250, va? Ja! Ja! En 250 000 kronor har du vunnit, Annika. Nej, men vad grattis! Tack så jättemycket. Hur känns det? Vad roligt! Nej, det blir väldigt roligt. Ja. Men. Herregud. Vad ska det bli nu då? Jag vet inte. Du som har hållit det här hemligt och allt. Ja, nu har du vunnit 250 000. Det är ju dubbelt. Ja, mer än så. Fantastiskt. Stort grattis. Tack så mycket. Hoppas du får en underbar sommar nu också. Ja, men det är klart vi får. Ja. Absolut. Nu kommer den där lilla extra. Ja, nu kommer den helt enkelt. Mm. Ja, stort grattis. Tack.